och välkomna hit. För några veckor sedan så fyllde jag år. Och då önskade jag mig Luna 2. Och det fick jag. Jag är annars jättedålig på att göra rent ansiktet, så jag tänkte att om jag har en produkt så kanske det blir roligare. Och visst har det blivit så. Jag har fått in det som rutin nu. Och för några dagar sedan så frågade jag er på Instagram om ni ville att jag skulle göra ett test på min Luna 2, om den verkligen gör det den ska. Och 82% av er ville se ett test, och resten ville inte göra det. Och det var mest killar, och jag förstår att ni inte vill se det, så att ni kan ju hoppa över den här videon. Om du är ny här så prenumerera gärna och tryck på ringklocka så missar du inga videos. Nu sätter vi igång med testet. Först så kommer jag fukta ansiktet med vatten. Och på den sidan så kommer jag köra Luna 2 och cleanser. Och på den här sidan så kommer jag bara köra cleanser. På slutet så kommer jag använda en makeup remover och två pads som jag kommer dra över ansiktet. Så ser vi om Luna har gjort sitt. Eller om det bara räcker med att använda cleanser. Nu har jag fuktat ansiktet och nu ska jag använda min cleanser. Jag använder den här från Cica Med. Nu är cleanser på och jag har blött min Luna i vatten. Den är vattentät så det går jättebra. Just nu, jätteäckligt. Kom ihåg nu att på den sidan har jag kört cleanser och Luna, och på den sidan har jag bara kört cleanser. Nu ska jag tvätta av det här, så ses vi snart igen. Nu är jag tillbaka och jag har makeup remover på båda av de här padsen, så ska vi se. Alltså wow. Wow, Stena, vilken skillnad. Det här är ju helt sjukt. Men det betyder ju att Luna gör det den ska, och det är ju jättebra. Tack för att ni tittade, och glöm inte att prenumerera och att likea. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!